tre, vi har inte två, vi har, men vi har en fjärdedel utav ABBA. Vi har nämligen Agneta Fältskog! Hej Agneta, mycket välkommen. Mycket välkommen hit. Det är ju ganska sällan man får se dig som solartist nu för tiden. Jo. Får vi det i framtiden då? Får vi se det mer som solartist i framtiden? Jag vet inte vad det gäller om se. Ja, jag menar, du kommer hit och uppträder och sjunger för oss. Och, ja, det vet jag inte. Och, men höra i alla fall, för att jag håller på med en ny LP. Och du skriver egna melodier. Ja, visst. Och den här som vi ska få höra nu, vad heter den? Den heter De har glömt. Det har inte vi. Varsågod. Tack. Äntligen hemma hos mig igen, efter månader på hotell. Och allt jag har med mig är min värkande kropp och en flaska som jag tömt. Jag sjöng mina sånger i parkerna och någon enstaka krog någon kväll, som jag gjort alla år sedan mitt namn stod på topp. Men det har de redan glömt. De har glömt att de sände mig röda rosor. De har glömt att de aldrig lät mig gå. De har glömt. De har glömt mig för någon annan, men hur ska de förstå? Jag älskar dem ändå. Och jag har inte glömt. För vad jag var när de kom till mig med en penna och block i hand. Var van att få känna mig betydelsefull, men nu är den tiden slut. Namnen byts ut på affischerna och på plattornas konvolut. Och efter en tid har man glömt vad där stod och hur de som sjöng såg ut. De har glömt att de sände mig röda rosor. De har glömt CMB. Så mina vänner, är det trevligt för mig att hälsa tillbaka hit på scenen Agneta Fältskog. Det är så fint. Jag kommer tillbaka till oss. Tack. Jag vet faktiskt vad du ska sjunga nu. Och jag tycker den är så fin, men jag glömde vad den hette.
Den heter Tack för en underbar vanlig dag. Ja, tack själv. Tack. Gode Gud, vad är klockan? Över två. Jag har somnat från tvn igen. Men tack för filmen, den var bra. Tack ska du ha, Herre Jarlkullerby. Tack så mycket, Agneta. Det kändes så fint det här, för det var på något sätt rätt avtoning på programmet. Vi kan säga tack för idag, för det är nämligen slut för idag. Men innan vi riktigt slutar så ska vi bara påminna er om vad vi har nästa vecka. Den här dagen har vi alltså haft musik nästan från hela världen. Men vad händer nästa vecka, Anders? Nästa blir det nästan helt svenskt. Men det finns en flicka som kommer ifrån andra sidan kölen. Hon heter Ellen Nikolajsen. Från Norge alltså. Och sen har vi nygammalt själv, Bosse Larsson. Och Svenne och Lotta. Och mycket annat. Nu är det alltså dags för signaturen. Bruno spelar upp och så hjälper Agneta oss, hoppas jag. Ja!